Samhällsansvar. Ja, det är vad jag jobbar med till viss del, känner jag, här i Frälsningsarmén. Som socialt ansvarig, där vi möter människor med stora behov varje dag. Och samtidigt så är ju det en typisk variant av samhällsansvar som vi tänker. Och jag skulle vilja fortsätta där intervjuerna började med att gå till dig och mig. Och inte bara tänka omkring samhällsansvar som vad samhället förväntar sig av oss, utan faktiskt i Guds perspektiv. Bibliska, teologiska motiv till det vi gör. För det står så här i Efeserbrevet kapitel 1, vers 12. Vi ska vara Gud till pris och ära, vi som redan på förhand har satt vårt hopp till Kristus. Jag tror att det är allas vår livsuppgift att vara Gud till pris och ära. Och det kan vi vara på våra arbetsplatser. Vi har fått lyssna till en polis och en lärare. Och jag tycker det är bra att kunna ställa den här frågan. Hur är jag Gud till pris och ära i min yrkesutövning? Hur visar jag på vem Gud är, på hans karaktär, genom mina arbetsuppgifter faktiskt? Polisen, skulle man kunna tänka sig, återspeglar och ger uttryck för Guds rättvisa och rättfärdighet. På ett tjänande sätt kanske, som kristen, som Peter var inne på. Att det inte är någon som kommer ovanifrån i första hand kanske, utan någon som finns med vid min sida och vägleder mig rätt. Också är det ett uttryck för Guds beskydd att vara polis. Lärare, vi har lyssnat till Matilda här, som ger uttryck för Guds vishet kanske på ett speciellt sätt. Att vägleda den yngre generationen. Det finns också ett inslag av Guds ordning i skolan också, där man får visa på att Gud är ordningens Gud. Men jag tycker vi kan bredda det här också till andra yrkesgrupper. Sjuksköterskor, socialarbetare ger uttryck för Guds läkedom, för hans barmhärtighet, för att han ser till de svaga och marginaliserade. Konstnären, frisören, lokalvårdaren ger uttryck för Guds skönhet. När man målar, när man fixar till någons hår, när man ser till att det är rent och snyggt. Man uttrycker vem Gud är. Fastighetsförvaltaren visar i bästa fall på Guds trygghet och trofasthet, kanske. Revisorn visar på Guds ordning i sina arbetsuppgifter. Bilförsäljaren visar på Guds generositet, kanske. I bästa fall. Jag köpte en bil igår. Och jag tyckte min bilförsäljare, han visar på Guds generositet faktiskt. När jag berättade att den kommer att användas till att köpa in mat till hemlösa och så, då bjöd han på registreringsavgiften. Det var fint. Så kan man vara i sin yrkesutövning. Och ta en stund, tycker jag, att fundera på hur uttrycks mina vardagssysslor till Guds pris och ära. Hur uttrycker de här sysslorna vem Gud är? För han görs synlig genom våra händer, fötter, tankar. Det vi gör på våra arbetsplatser. Och det förmerar meningen i vårt arbete, tycker jag. Det är inte bara en lovsångare eller en predikant som är i tjänst för Gud. Absolut inte. Vi är alla det, och vi behöver också värdera det. Att när jag går till jobbet så går jag dit för att göra Gud synlig på olika sätt. Sen finns det här perspektivet av Guds rike också, som vi ber i bönen Fader vår, att låt ditt rike komma, låt din vilja ske så som i himlen, så också på jorden. Och då är frågan, vad kännetecknar Guds rike?
För Guds rike, det är ju ett perfekt samhälle som jag ser det. Och det kan ju staplas upp i en mängd olika dygder som jämlikhet, uppmuntran, glädje, trofasthet, försoning inte minst, ödmjukhet, läkedom. Och vi kan fylla på med olika goda ord om hur Guds rike är. Och då är frågan, hur kan jag i mina arbetsuppgifter och mina relationer till allt, institutioner, kollegor, studiekamrater och andra medborgare låta Gud och hans rike ta plats? Och de svaren kommer att vara väldigt många. Men det finns några principer som vi aldrig kommer ifrån när det gäller Guds rike. Och det handlar om de utstötta, de fattiga, de sjuka, de gamla, de som sitter i fängelse, de sjukskrivna och så vidare. Där uttrycker Bibeln och Jesu undervisning ett speciellt samhällsansvar för just den gruppen. Och där har ju Frälsningsarmén gjort sig känd redan från starten att vara just den här delen av Guds ansvarstagande. Ja, men jag betalar ju skatt, som Peter var inne på här. Ska inte samhället fixa det där när jag betalar så mycket skatt? Vi har ju en av världens högsta skatter, har jag hört. Ja, det är bra att betala skatt. Det ska vi göra. Och det är bra att vi har något sånär fungerande institutioner som hjälper till. Men ingen av oss kan köpa oss fria. Det kan vi inte heller göra genom att kollekten går runt här, som delvis finansierar min verksamhet. Vi har alla ett personligt ansvar där vi är. Och jag tror att det kan tas uttryck som att när ingen annan tar sig an den som är utstött på din arbetsplats, den som är utsatt för mobbing på din skola, så har du ett speciellt ansvar att faktiskt se den personen. Varför? Jo, för att Jesus blev utfryst och plågad för din skull. Och när du hör kollegorna prata illa om någon, då har du en speciell uppgift att inte följa med i det här. Utan kanske också säga ifrån, att lyfta fram bra saker hos den här personen. Varför? Jo, för att Jesus blev baktalad för din skull. Om någon i din närhet, kollega, hamnar i en ekonomisk knipa, då har du en speciell uppgift som sträcker sig lite längre än skattepengen, att faktiskt hjälpa. Varför? Jo, för att Gud har köpt dig och priset är betalt. Du äger inte längre dig själv som kristen, utan han äger dig. När någon sörjer för att ha förlorat någon nära anhörig, så har du en speciell uppgift att trösta och stödja den personen. Varför? Jo, för att Jesus sörjde och dog för dig. Är någon sjuk, då har du möjlighet att erbjuda förbön för den personen. Ett hopp om någon förändring. Fantastiskt vad vi sitter på för möjlighet att erbjuda bön för någon som känner sig hopplös. För Jesus säger att han har dött för den här personens helande på korset. Överhuvudtaget, när någon har det tufft, så är din och min uppgift att gå lite längre än vanligt. Och Jesus är tydlig med den här undervisningen om Guds rike. Gå utöver. Visa på ett annat samhälle där vi går lite längre för varandra. Det är att ta ett konkret samhällsansvar i det lilla och vardagliga. För Guds rike förvandlar samhällen inifrån genom att våra hjärtan och attityder till varandra förändras. Och Bibeln beskriver hur olika städer och samhällen reagerar olika på evangelium, på goda nyheter om Jesus Kristus.
Vissa städer tar emot budskapet och det får rik frukt. Andra städer bryr sig inte, förkastar det. Och jag tyckte vi kunde se lite av det från 2005 och framåt, 2015 och framåt, när den här stora invandringsvågen vällde in över vårt land. Och vissa kommuner och städer tog sig an invandrarna och lät dem få en del av samhället. Och där hittar man också jobb lite snabbare och man såg en blomstring. Medan vissa kommuner såg det som ett hot, såg det som konkurrenter. Vi har ett val hur vi reagerar enligt Guds rike. Här på Östermalm så har vi fått ett asylboende precis. Dianagården ute i Hjorthagen har öppnat upp. Det är bara öppet ett år ska sägas. Men vi vill ta ett ansvar där och vi har frågat, kan vi få hjälpa till? Hur kan vi möta de här människorna? Hur kan vi låta dem få vara en del utav oss? Och vi ska bjuda in då via Margareta Linander till vårt språkcafé. För att de här människorna behöver oss. Och det är ett konkret sätt för oss att ta samhällsansvar. Och där finns möjlighet att volontärt hjälpa till också. Människans värde är i centrum. Därför så vill vi se alla på samma sätt. Vi är inte producenter och konsumenter. Ibland så kan det kännas så i det här marknadsliberala samhället att om du inte är någonting, om du inte drar in skattepengar så är du inte lika mycket värd. Och vi är kallade till att visa på motsatsen. Varje människa är precis lika mycket värd. Den arbetande, den som inte kan arbeta, pensionären, den som är utsatt, alla är lika mycket värda. Och där har vi alla en uppgift att upprätthålla den sanningen. Precis som Peter pratade om volontärarbete här så brinner jag för det. Att få se fler i civilsamhället ta ett samhälleligt ansvar på sin fritid. Att inte som pensionär i första hand vilja åka jorden runt. Det kan man hinna med också. Men att ta ett ansvar. Att låta sina gåvor få komma andra till del. Det tror jag många brinner för här i vårt närområde. Jag tror att det finns tusentals av daglediga människor här med stora kunskaper som skulle kunna hjälpa andra människor. Och vi har en nyckelfunktion i det här som Frälsningsarmén. Vi kan hjälpa människor att få de här gåvorna att komma uttryck. Att få en plats att tjäna på. Även som pensionär eller dagledig av olika anledningar. Och det ser vi i vår verksamhet. Eller hur, Ingrid? Jag har fantastiska volontärer. Men det behövs fler. Och vi kan starta nya saker med vårt samhällsengagemang. För det tror jag Gud älskar. Att se när vi ger våra delar till honom och han får bruka dem på sitt sätt. Och när människor får smak för engagemang så tror jag också att man får smak för godhetens källa. Gud själv och hans självutgivande kärlek gestaltad i Jesus Kristus. Amen. Herre, vi tackar dig för möjligheten få stå till din tjänst. Att du har valt oss att få uttrycka dig själv och din karaktär. Tack för den nåden, Herre. Att vi genom våra arbetssysselsättningar får visa på dig på olika sätt. Och vi ber också om att du mobiliserar den här armén som ska få vara människor till hjälp på olika sätt. Alla slumrande resurser som sitter där ute i lägenheterna och stugorna, Herre. Hjälp oss att hitta dem och att mobilisera dem som armé. Och hjälp oss hitta vägar att de också ska få nå en tro på dig, Jesus Kristus. Genom att upptäcka vem du är. Du är den stora läkaren. Du
Du är barmhärtighetens fader. Tack Jesus Kristus. Vi ber det i Jesu namn. Amen.